öppnar upp sig i skogen. Ja, titta. Vad har vi här? Ja, det... En stor vall. Det ser spännande ut. Mm. Det här är ju som gjort för att sätta sig och vila lite. Precis. Åh, skönt. Mm. Men här har du varit förut, Kristina. Ja, det har jag. Jag med. Gånger. Men du har varit här mest. Vad är det här för någonting? Ja, du. Nu är vi här uppe på Eidefjäll. Bullabygden. Och vi har faktiskt norska gränsen bara 300 meter bort. Mm. Svensk-norska gränsen kanske vi ska säga, för det beror på vilken sida man är på. Och nu är vi på en plats som heter Snarsmån. Tattarstan som man förr i bygden. Tattarstan. Och det här var en boplats eller en bosättning för resande folket i slutet på 1800-talet. Ah, just det. Så här bodde några familjer. Okej. Okay. Vi sitter ju i en husgrund egentligen, va? Ja, det gör vi. Vallar med sten på båda sidorna om och sen är sånt lite nedgrävt här i marken. Ja, detta är en husgrund. Ja, men du sa, vilken tid var det de bodde här då? För den är ganska nedrasad som vi ser ja, nu. Ja, det här är från andra halvan av 1800-talet. Så ungefär 50 år bodde det några familjer här. Kortare och längre perioder. Mm. Men alla familjer bodde väl inte här? Finns det mer här runt omkring då? Ja. I den här byn, om vi säger då, så har vi ju sett ungefär 10 grunder efter någon typ av bostad. Mm. En del har vi bara sett som en röjd yta. Nu är det lite svårt när skogen är uppvuxen igen, men för 20 år sedan så var det lite lättare att se här runt ja, än vad ni har verkat. Det är ju tät granskog här. Ja. När jag var här då, för 25 år sedan, då var det också tät granskog. Ja. Men under en mellanperiod så var det... Så var det avverkat. Ja. Och vi har ett par såna här stora ingrävda husgrunder. Ja. Och sen finns det lite andra typer. Lite mindre ingrävda också. Men har ni undersökt någonting precis här? Nej, inte här. Men längre bort som vi kommer till om en liten stund. Ja, det är jag jättenyfiken på. Ja. Ska vi gå dit också? Ja, det ska vi. Mm. Och här finns ju också skyltar här. Det här är ju en del av Ekomuseum Gränsland också. Mm. Så det finns skyltar här och lite längre bort. Och Ekomuseum Gränsland, det är flera områden, ja. Eller flera platser man kan besöka i det här området. Mm, det är ett antal kulturhistoriska besöksmål med svensk-norska gränsen. Just det, så samarbete med Norge där då. Ja, vi är ju så nära så att vi har ju en gemensam historia här. Ja. Men vi går vidare lite så... Ska vi välja den högra eller vänstra stigen? Ja, jag föreslår nog den här. Den vänstra tar vi då. Nej, hela den här byn eller bosättningen då, grunden ligger ut med en sträcka som är ungefär 100 meter. Just det. Lite nedslag här, är också en liten öppen yta. Precis, här har vi en stenlagd golv. Ja. Här har du säkert jättemycket att berätta om hur det var för en sådär, vad är det, 10 år sedan? Nej, det är faktiskt 18 år sedan vi började. Ja. Det är ju det jag vet om från den tiden, men ännu mera hände ju här för 150 år sedan. Just det. När det bodde här. Här har vi ett större bostadshus och där... Bakom dig har vi ett lite mindre bostadshus. Vi går in i det huset här. Här har vi den ena av de två bostäderna här. Och så här såg det ju inte ut när vi kom. Nej, nej, nej. För då var det ju, vi visste ju inte vad det skulle vara här. Det här var ju ett moras av sten och jord och sly och stora rötter. Mm. Ja, vilka var det som var här? Det var ni från, det var arkeologer från museet. Mm. Vi var några arkeologer från museet och så från Bohusläns museum. Mm. Och så var det en resandeförening från Göteborg, resande romers riksförening. Och några norska resande var här. Det var en romsk familj från Stockholm och några som bodde här i
området, lokalhistoriskt intresserade som var med också. Ganska stort gäng ändå. Hur länge var ni? Det var som en stor undersökning eller hur? Ja, vi var här en vecka om året i 4 år. Så vi kom ju en bit varje år. Mm. För när vi hade, efter första året så hade vi ju, ja, man förstod att vi hade i alla fall 2 väggar och man fick en liten uppfattning om vad det här var för typ av byggnad. Och vi kände att vi ville ju verkligen fortsätta. Både vi och de resande. Ja, man blir ju nyfiken. Ja, men det var ju så spännande. Mm, och det var ju spännande för oss allihop. Ja. För det här var ju faktiskt den första resandebosättning som överhuvudtaget undersöktes i Sverige eller Skandinavien. Så det, vi visste ju inte riktigt. Det är klart att det har undersökts hus som har varit ingrävda. Men vi hade ingen aning om vad som skulle finnas. Nej, och det är lite nytt. Jag tänker att det blir en samling med både arkeologer och sådana som inte är vana att jobba arkeologiskt. Och så en tidsperiod och ett tema som inte är helt känt heller. Ja. Det har varit jättespännande. Ja, det var det. Det var ju så mycket historia runt omkring. Ja. Alltså det fanns ju historier om den här platsen. Det fanns nedskrivna, det finns berättade sägner. Ja. Om den här tattarstan. Just det, så kallar de det. Och det finns historiskt källmaterial då. Både, ja, upptecknat. Mm. Och det var ju också så att den här familjen, eller, som var en del av dem vi jobbade ihop med, de hade ju också hört sin mormor och morfar berätta om det här, en plats här uppe i Bullaren för det egna, som var deras egna. Just det. Men både, ja, vi undrar ju alla, är detta sanning eller är det sägner? Precis. Ja. Vi visste ju inte, de hade heller aldrig varit här. Nej, och vad berättade då de här historiska källorna? Vad fick ni för information där? Ja, där fanns det ju, ja, dels så finns det ju husförhörslängder som berättar om vilka som har bott här. Några namn får vi där, inte alla men en del. Det är då Korsgård, det är Johanna Lovisa Korsgård och det är deras familjer. Så från de första uppgifterna är från 1860-talet. Mm. Och hur länge bodde man här? Ja, sen är de sista uppgifterna härifrån är från de första åren på 1900-talet. Just det. En familj som reser därifrån. Mm. Så det, och vi har räknat ut att det var ungefär kanske 20 personer som bor eller mer eller mindre permanent. Mm. Ja. Par, tre familjer. Och många som kommer här tillfälligt. Okej, ja, jag ligger precis i gränstrakten här och de rörde sig i området. Och sen finns det väl också nedtecknat av de som mötte de resande då. Alltså de som bodde här, andra personer som bodde här i området. Ja, det är det. Och det är ett material från som Västsvenska folkminnesarkivet samlade in på 40-talet. Mm. Då hade man sådana listor från Nordiska museet om olika personer och saker och företeelser. Mm. Och den här heter, den här intervjulistan, den heter Tattare, vill man veta mer om. Okay. Och då frågar man de äldre på ålderdomshemmet i Navesta, det tillhör Navesta socken. Och det var då inte resande själva de frågade utan andra. Men även om frågorna var ganska tråkigt styrda i vissa fall så svarade folk ja, men det lekte jag när jag var liten. Jag lekte med de barnen och de var snälla och de berättade om personer och namn och de gick runt och sålde saker de hade tillverkat själva. Okej, så vad var det de gjorde, alltså de här sakerna, vad var det för någonting? Ja, bland annat sådär ståltrådarbete, korgar, grytunderlägg, vispar och plåtarbeten gjordes också. Och en som var väldigt duktig på, det står också upptäckt på ett par ställen, han var duktig på att tillverka vävskedar. Jaha. Som man använder i vävstolar. Precis, för att, både tillverka och reparera. Okay. Mm. Det finns någon sån där citat där, det skavde aldrig garnet när han hade fixat det. Ett gott hantverk. Ett gott hantverk. Och hur var det sen då? Stämde det överens då det ni grävde här med det som var upptecknat? Jag tänker på föremål och så. Eller vad hittade ni här i grunderna? Ja, vi hittade väl vad man kan förvänta sig från en bosättning från slutet av 1800-talet. Ungefär det. Det som ligger kvar är ju inte det som, det är inte finsakerna. Nej, just det. Utan det är det som är tappat, glömt, gömt. Ja, för de som bodde här, de har ju inte bara försvunnit, de har ju flyttat härifrån. De har och tog flyttat med härifrån. Sig de finaste sakerna. Ja. Och det var ju då bitar av skor, det var knappar, någon pärla, tyg var det en hel del instucket som tätning i murarna. Ja, som någon form av isolering då. Precis, allra sista användningsområdet av den kjolen som har gått genom sina steg. Ja, ta tillvara allting. Precis, det gjorde man verkligen. Och mycket husgeråd hittar vi, mycket porslin, glas. Det var ju också så att resande jobbade ju också på
man gick runt och sålde på kommission. Mm-hmm. Och det finns uppgifter bland annat att Johanna Lovisa Korsgård, hon jobbade på glasverket. I glasbruk uppe i mm-hmm. Värmland. Jaha. Och runt och sålde. Och ja, möjligt att det var ganska mycket glas, även lite finare glas. Mm. Så att det kan vara en del av det också. Så att det var kanske 100-tal porslinsbitar från alla kaffestunder här på Snarsmån. Ja, och det lämpar sig ju väldigt för en kaffe, så man kan ju föreställa sig hur de satt här och drack sitt kaffe. Och då var det ju lite helare, måste jag ju bara säga då. Ja. För då hade vi ju väggar som... Såklart. Om jag står här ända in så ser man ju att då är ju nästan det i min... I din ja, längd så, ja. Så, vilket, det var så väggar. Är det kanske påbyggt lite här då för att ja, få upp en hel... Och sen tak över, givetvis. Och så tak över. En dörr. En dörr, ja, här. Precis. Och den har haft ett fönster i sig. Det ja, såg vi för att vi hittade fönsterglas nedanför. Ja. Här har det suttit ett fönster. Det var mycket fönsterglas precis rakt nedanför där. Mm. Ja, mm, en jättefin plats. Och den är ju fantastisk än idag att sitta och fika vid. När man har gått så här långt som vi har gjort längs Bohusleden. Och man kan ju gå vidare bort till Norge. Men ja, nu börjar det ju suka i ja, tarmen igen. Dags för en fika. Nu är det verkligen.